Hej, nu befinner vi oss i Lofsdalen och här är vi för att spana efter björn ikväll. Och det hoppas vi verkligen att vi ska få se, för ikväll ska vi övernatta i Lofsdalen Bears Den. Prenumerera gärna på kanalen och klicka på klockikonen så får du ett meddelande när vi laddat upp en ny video. Videon presenteras i samarbete med Karens Sportbod i Lofsdalen. Boka en guidad elcykeltur på fjället med lunch 1125 meter över havet i Lofsdalen Skybar. Boka på telefon 0680 410 12 eller direkt i butiken. Läs mer på karensportbod.se. Välkommen till en fantastisk cykeltur. Klockan är 11 på kvällen nu och jag har varit här i ungefär 5 timmar. Jag har fortfarande inte sett någon björn. Men den ger vi inte upp. Det här är riktigt spännande. Lämna stugan och nu är vi nere i Lofsdalen igen. Och vi fick se björn till slut. Även om det tog 9 timmar. Och den visades inte speciellt länge, men björn fick vi se.